Så, så, tar vi igen. Ja. Det är kvinnan som förför varandra. Nej, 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 det ska vara så här. Jan, jan, jan. Så lite mer. Så kan det förfärligt. Jo, vi kan det visst. Nej, det kan... Hej, hej, hej. Johan Wahlström heter jag. Jag är regissör för Tigarens opera som vi repeterar här på Helsingborgs stadsteater. Det här är Lennart Amroth. Kom och säg hej. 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 Lennart. Alltså, Tigarens opera är en utåtriktad rockig föreställning med nyskriven musik av Ulf Dahlby. 25 september. Ja, en gång till. Jag tar det igen. Mm. Men inte med dem, armarna. Kör, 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 kör. Det är kvinnan som förför... Men jag kan ju... Fan. Ah, det var Lennart, han gick just. 25 september.